Jag tror jag har fått mens. Då måste vi hitta en linda. Men hon är inte här idag. Gud vad dåligt. Alltså, kom, vi får kolla om mamma har. Det är något fel på mig. Va? Det är något fel på min mens. Alltså jag sprang precis genom hela skolan för att hitta en binda. Alltså så svårt ska det inte vara. Ja, men i vissa skolor är det gratis. Seriöst? Jag tycker att skolan borde ha gratis mensskydd på toaletten. Ja, men vi har ju det hos skolsköterskan. Du har ju ingen infektion. Det är ju flytningar bara. Va? Ja, astma får den inom mensen. Alltså den kommer säkert snart. Det är sånt här vi måste uppmuntra. Vilken solidaritet! Yeah.